Det här är Sally. Och det här har vi Olle. Två av våra klippor. Här på Sepsen. Turhästen. Som har fått komma och boka en mysig fritur i skog och mark. Och vi har framförallt kallblod. Stora, starka, trygga, vana att gå i skog och mark och lite tuffare terräng. Sen har vi även lite mindre ponnyer till de små barnen. Ponnyridning onsdagar och lördagar utanför hyttan. Så ni som är varmt välkomna och boka gör ni i receptionen på Sepsen.